Nu står vi här vid den nya parken i Roslagsnäsby och den offentliga konsten här kan bidra till att göra platsen unik. Det är en figurativ skulptur kan man säga som är gjord i stål. Ja, konstverkets titel är Vart är vi på väg? Vi tänker att skulpturen lite grann ställer en fråga. Vart är du på väg? Vart är du på väg idag eller vart är du på väg i det här året eller i livet? Vi kallar den för pixeln. Det är en slags snigel kan man säga som är gjord av med mosaik. Men jag visste ju att det var en park och jag ville liksom att det skulle komma någonting in i parken som kom lite utifrån som en slags vänlig besökare kan man säga. I Täby kommun ska den offentliga konsten vara en naturlig del i stadsplaneringen, inte minst i de områden där många människor vistas i, som här då i Roslagsnäsby. Utgångspunkten var lite grann platsens historia som en plats där man för länge sedan bytte häst. Så att vi gjorde en skulptur som ser ut som att man kan rida på den kanske. Det är fint att man satsar på konst, att man ska göra det, att det är viktigt. Ja, fantastiskt. Välkomna hit och upptäck konsten i Roslagsnäsby.